Hur hamnade nyckeln i båten innan vi hamnade där? Jag slängde i den. Under åren har vår attityd till säkerhet förändrats. Vi är lite klokare nu, men det har gått fort. Och har man varit med ett tag är det nog lätt att tänka att det löser sig. Tills det inte gör det längre. Varje år dör flera personer på sjön för att de tyckte att det kändes lite onödigt med flytväst. Eller för att de tänkte, några öl? Det ska väl gå bra. I den här serien ska vi försöka rädda livet på generation Och i det här avsnittet förtöjer vi en båt med Wilmer och Peter Apelgren. Wilmer. Hej Wilmer. Har jag gjort själv? Det är så här, jag har två samlagsbarn. Den här och så har jag en kille till. Och så har vi en adopterad tjej. Det här med flytväst och så. Ska vi ta på oss det redan nu eller ska vi börja vid kanten vid bryggan? Eller när börjar man redan i bilen? Eller? Ja, nej, det bästa är att du tar på dig den när du kliver ut på bryggan. Jag har ju varit ute mycket, vet du. Hur mycket ska du säga? Ja. Men alltså, vad säger du? Tycker du det är fint, eller? Ja, det är kanonfint. Jag ser att det hänger en livboj där till exempel. Som, det är bra. Är det farligt att gå på grund? Eller vi har pratat om det eller om det. Det är inget konstigt. Nu är de förbannade här. De flyger brett isär, måsarna här uppe. Det här med att stå och kissa då, det är inte bra heller. Är det så att folk i min generation drunknar mycket mer sällan än folk typ födda på 50-talet så som pappa? Liksom? Det är väldigt få olyckor, upp till 40 års ålder kan man säga. Det är nästan bara män. Det är nästan bara män. Min morfar, han klarar inte av bottenfisk. Han hade aldrig flytväst och jag tror han skulle dö. Och det gjorde han också i och för sig, va? Inte av den anledningen, men ser jag på den nu alltså. Ja. Jaha, så det här är redan båt. Ja, den ja. Det är ja. Det. Men inte ha en ny bomad, utan då kan man ha ett stag här fram och ta tag i så här. Och vad skulle du säga att ett stag är? Typ en sån sak. Min morfar, han hade ett stag. Det är faktiskt så här att 25% av de som omkommer gör det i hamn. Ska inte jag ge mig ut på sjön, menar du? Eller vad ska jag? Jag tycker absolut du ska vara på sjön. Men du ska vara medveten om att vissa saker kan hända. Och det kan du förebygga på ganska enkla sätt. Tamparna! Eller vet du det? Fändrarna! Gå ut och gör dem. Ja, men jag sa fel, men jag tänkte rätt. Ska vi göra ett försök till, tredje gången gilt? Visa hur långt det är kvar. Jag tyckte det här såg jättebra ut. Du tog ut svängen på ett bra sätt. Fändrarna var i god tid. Och du var beredd med tampen i fören. Ni var inte för ivriga, ni tog det lugnt. Och flytvästen på hela tiden. Flytvästen på hela tiden. Du är som jag, farsan. Du tog ju väldigt mycket risker. Mm. Vi fick lov att göra lite som vi ville. Vi tror att vi kan klara av allting. Vi klarar av sjön, vi klarar av bilar, vi klarar av att dricka hur mycket som helst. Klarar men av ni gör ju inte alla det. Situation. Nej, det är klart vi inte gör, men det är väl så det har varit, tyvärr. Hur ska vi få er att lyssna på och liksom tänka till ett extra steg och ta flytvästen lite tidigare? Ja, men jag vet inte. Alltså, antingen får man ju låta ett proffs, kanske, som LG var. Ja. Alltså, han får säga det. Eller så får vi helt enkelt dö ut och så kommer generationen efter att fixa detta. Eller så får vi skärpa till oss. Det är ju aldrig för sent att ändra sig, eller hur? Morfar blev huggormsbiten. Ja. Du vet det, va? Bara gjorde så här med handen. Fästingar bara, inga konstigt. Hur gör du med fästingar då?